Hej, Jörg Pareges från Karlstads universitet här. I min posterpresentation ska jag berätta om en annorlunda strategi för en digital lärandemiljö och hur man kan jobba vid sidan om lärplattformen. Hoppas att vi ses på onsdag 12:15. De allra flesta högskolor och universitet använder sig i dagsläget av en eller fler lärplattformar idag. Lärplattformar är som en slags Swiss Army Knife, ett plattform med flera mindre verktyg som ska passa för de mesta kurserna i de flesta sammanhang. Lärarna använder lärplattformen mest som en administrativ verktyg, ger information till studenterna om uppgifterna, ger feedback och lägger ut föreläsningsbilder. Studenterna är generellt nöjda med lärplattformen. Men nöjdheten minskar dock när det gäller interaktiva moment och samarbetsmöjligheter. Generellt sett kan man säga att lärplattformen är den huvudsakligen digitala lärmiljö som studenterna möter idag. Andra alternativ överväger sällan eller utforskar sällan, förmodligen på grund av tidsbrist och hård arbetsbelastning för lärarna, eller brist av kunskap och färdigheter. Forskning om universitetspedagogik förespråkar något annat. Utgångspunkten för kursutveckling och lärandemiljö ska vara målgruppen och lärandemålen som ska hänga ihop med aktiviteterna och examinationsmoment. Den digitala lärmiljön borde alltså anpassa sig efter målgruppen, målen och aktiviteterna och inte tvärtom. För att göra det ännu tydligare kan man jämföra det med campusundervisning. Tänk att dina studenter ska göra grupparbete och gruppdiskussioner. Vore det inte bra i den här salen? Mycket bättre än i en sån sal, eller? Och är vi inte ofta tvungna att göra det, denna diskussionen i en sån sal ändå? Och är det inte så att kursutveckling och kursdesign utformas inom ramen för lärplattformen? Att vi tar lärplattformen för givet när vi utformar våra kurser. Måste det verkligen vara så? Finns det bara lärplattformen? Eller kan vi inte skapa en digital lärmiljö som faktiskt anpassar sig efter målgruppen, lärandemål och aktiviteterna? I detta syfte följer många pedagogiska utvecklare en annorlunda strategi. Tillsammans med lärarna utvecklar man små, enkla och anpassade miljöer eller verktyg utifrån målgruppen och lärandemålen. Dessa verktyg kallas också SPLOTS. Förkortning SPLOT myntades av Brian Lamb redan 2014. Och även om det inte finns en exakt definition så ligger fokus på enkla verktyg som skyddar studentens integritet samtidigt som de ger kraftfulla möjligheter för studenter att skapa och dela uppgifter och media som är direkt utformat efter lärandemålen i kursen. SPLOT stödjer och främjar öppen utbildning samtidigt som de är så enkelt som möjligt att publicera aktiviteter på ett tilltalande och tillgängligt sätt. SPLOT har använts av flera institutioner världen runt och på splot.tools kan du hitta många exempel. Där finns det också beskriven hur SPLOT kan skapas. De flesta SPLOT utvecklas med hjälp av WordPress som många universitet världen runt hostar själva, till skillnad mot bloggar som skapas på wordpress.com. Egenhostade WordPress-installationer ger nästan obegränsade möjligheter utan att behöva betala en enda krona för licensavgifter. Mer än 30% av alla sidor på nätet drivs med WordPress. Så lär man sig WordPress kan man applicera detta i många olika sammanhang. I Karlstads universitet skapar vi sedan länge en mängd olika splots med hjälp av våran WordPress-multisite sula.ko.se. På Sula kan alla lärare och studenter skapa sina egna WordPress-installationer och bli administrator på sin egen sida. Kom till min posterpresentation på onsdag 12:15 så berättar jag mer, eller hör bara av dig.